vi beställa 2 pizzor med ansjovis och 3 stick. Vad fan händer nu då? Vad vill du? Jag vill ha glas. Jag är hungrig. Jag är kissnödig. När är vi framme? Jag har tråkigt. Ta en telefon här så kanske du blir gladare. Jävla Brasse Brännström. Fan, fastna med fingrarna i koppen. Det är ju jävla micken i vägen. Jag ser ju ingenting. Endaste skjorta, svalt ihjäl. Endaste skjorta. Besök www.duelinggaming.se och ladda ner 40 stycken olika ringsignaler i MP3-format.